Bröderna Salming. 13 säsonger, 6 guld. Det är Stig Salming. Och 3 säsonger, 2 guld. Det är Börje Salming. Välkomna upp på scen. Ja. Ja, ni hör, vad skönt. Skönt att få det här välkomnandet, eller hur? Ja, det var jättefint. Brukar du få det här alltid när du kommer? Ja, i regel. Det är inte mer än värt, jag tycker verkligen så. Det är ju skillnad på sak och sak. Det är skillnad på hockey då, det är skillnad på hockey nu. Men ni två är standarden är här uppe och kommer aldrig gå ner. Till exempel, det är All-Star-helg nu i Nordamerika. Du har varit med där några gånger. Ja, några gånger. Jag var med där 4 gånger och kom med 8. Men jag tyckte det var roligare att åka och skidor istället. Så jag brukar ta ledet och göra det istället. Så man var lite dum i huvudet kanske på den tiden. Fick man det på den tiden, åka skidor? Nej, men ja. Det beror på vem man är liksom. Det, är så... det sa jag inte, utan man var tvungen att göra rätt. Hade jag varit tränare där så hade han inte fått åkt. Helt rätt. Jag tänkte vi ska ta tillbaka. Vi drar tillbaka klockan ordentligt. Det är Legends Night ikväll. Det är fokus på de gamla åren där det vanns mycket guld. Där det var väldigt speciell stämning. Kommer ni ihåg när ni kom ner? Jag börjar med dig för du var ju först ner. Kommer du ihåg att komma ner till Gävle och till Gavlerinken? Ja, det är jävligt länge sedan förstås. 68. Och på den tiden var det inte så lätt att komma med i laget heller. För att då spelade man faktiskt med 4 backar som ordinarie. Så att det var väldigt jobbigt att ta sig in. Men som tur var så kom ju Börje ner 2 säsonger senare. Och då bildade vi backpar och ja, på den vägen vart det då. Kommer du ihåg känslan då när du skrinnade ut på isen första gången? Eller var det förknippat med något speciellt? Brynäs var ju inte ditt lag från början. Nej, det var ju Kiruna. Jag var ju samma lag som Stig Kiruna AF då. Men jag kommer ihåg väldigt när jag skulle gå ut på isen i Gävle och med Brynäs tröjan på. Det var när det var en träningsmatch mot landslaget. Jag hade träningsläger här då. Då ringde Sigge och ville att jag skulle komma ner och att Brynäs ville att jag skulle komma ner och spela en träningsmatch då för Brynäs. Och den matchen kommer jag ihåg så väl att när jag skulle gå ut, för jag var bra nervös då naturligtvis, så gick jag med hängslarna utanför tröjan när jag skulle gå ut på isen. Och då hade jag ju tur att det var en Kiruna son som gick bakom mig som var tård. Så han var snäll mot mig så säger jag så här, du lämnar att gå tillbaka och sätta på de hängslarna. Han säger, åh jävlar. Så han var snäll mot mig. Han hade kunnat liksom låta mig gå ut på isen. Men det gick bra. Det var min första sväng med Brynäs. Det var jävligt roligt i alla fall. Ja, du var inne på det. Men hur var känslan? För var det du som snackade ner Börje? Eller hur gick det till? Ja, jag bidrog väl i alla fall med att när han skulle då välja, för att han hade ju faktiskt ett erbjudande från Modo och jag tror Skellefteå också faktiskt. Men i vart fall så var jag där och sa till att nu är det bara att du kommer hit. Mycket bra. Vi ska titta på ett klipp. Som storebror får man ju den rätten. Ja. Exakt. Och storebror har ju alltid rätt, trodde han alltid. Är det inte så fortfarande då? Ja, nej, men så är det ju alltid. Det beror på vem man frågar. Hörrni, vi ska titta på ett klipp för att se skillnaden på den tiden och på vad vi i alla fall tänker oss nu. Vi tar och tittar på den stora skärmen där borta och tittar på ett klipp om hur det var runt omkring och jobba. För att ni hade ju jobb på den tiden runt omkring. Vackrare färger, mjukare färger inne. Ja, gröna möbler och så. Ja, det är nog lättare att man bryter då också. Det blir nog snyggare att göra det. 370, är det 2 fönster? Ja, 2 fönster. Ja. Det är ju 4 stycken som jobbar på Svenska Fläktfabriken som spelar i Brynäs. Det är jag och Per Malmström. Kjell Helling jobbar och Inga Hammarström. Stig Salming, det är fler förresten. Och Lasse Hedenström. Han är förman där. Han är liksom, han har bas över några stycken av oss. Och han kan ju inte neka oss ledet. Han har ju själv varit ledare. Det går faktiskt bra, de är ganska förstående där. Och det är inget problem alls. Har man ett bra jobb som man får vara ledare då ska man nog vara nöjd tycker jag. För att det är ganska viktigt att
att man inte får det problem också. Att man lär hålla på inte få leder. För man ser ju Börje Salmin till exempel som ligger i lumpen. Han har ju stora problem att få leder och det är ju synd för han är ju duktig. Och ska han då bli lidande, liksom ha en till pers på så att han inte får ledigt och träna tillräckligt. Det är ganska svårt. Ja, hörrni, ja absolut. Det är härliga klipp att se det här faktiskt. Att ta ledigt, det är främmande för oss idag. Men på den tiden så var det verkligheten, lumpen och spela hockey samtidigt. Ja, det var hårda tider tänkte jag säga. Nej, men det gäller väl att sköta sig också. Det är klart jag missade en match på grund av det också. Men jag vet inte om jag vill berätta vad jag gjorde för något. Ja, nu får du nästan göra det. Nej, det var väl inte så farligt. Men det var väl bara en sån grej som att vi skulle åka skidor. Det var något lopp två gånger. Och jag tyckte väl att det räcker väl med en gång. Så jag tog med mig kaffe och med en annan kompis. Så satt vi oss ner och väntade tills de andra kom efter första varven. Men det är klart, då hade de ju listat ut att vi satt någonstans. Och de tog oss då. Så då skickade de ut mig i Farma, heter det så? Marma heter jag. I Marma där, och där skickade de in mig ett tält med vakt utanför. För de trodde väl att jag skulle sticka därifrån till matchen. Men där fick jag en liten radio och lyssna på matchen. Så det var min en av matcherna jag missade med Brynäs. Fick du något ovett för det då av Brynäs coachen? Det kommer jag inte ihåg. Det kanske Sigge kommer ihåg. Jag vet inte. Kommer du ihåg? Nej, det försvann helt inte det där. Så det svaldes bara. Ja, men det var väl så det var kanske, men Stigge, om du tänker tillbaka, vad är hela den här tiden? Det var ju många många år för dig, men om vi börjar som spelare, vad är det bästa minnet egentligen ifrån tiden som aktiv i Brynäs? Ja, men alltså, det är väl bara att konstatera det att man fick spela i Brynäs från den här tidpunkten som jag, så fick jag ju vara med om att vinna mer än förlora. Bara det var ju liksom någonting alldeles fantastiskt bra. Att alltid vara glad, höll jag på att säga. Ja. Även om inte det såg så ut på plan, va? Men jag var oftast jäkligt nöjd när jag kom där. Det ska ju vara det. Jag tänkte att vi ska komma tillbaka till det. Vi ska titta på ett klipp till. Och sen ska vi komma tillbaka till att det inte var så glad alla gånger. Vi ska titta på, minnas lite ett bra minne från 80. Och lite av frågorna som kom efter. Vi tar och tittar på skärmen igen. Hur många gånger har Stig Salming varit med och vunnit ett SM? Var sjätte här. Du har aldrig haft en så pass avgörande roll? Nej, i och för sig spelar ingen roll vem som gör målen. Alla har jobbat så intensivt för det här. Det är i alla fall, vad är det? 7 matcher vi har spelat nu. Och alla liksom har gjort ett jobb. Det är laget som har vunnit. Det brukar man inte tala om som målskytt. Man brukar alltid säga Salming, han är elak. Ja, det får stå för dig. Vad var det du ville som skilde er åt från Brösta Frölunda till slut? Ett mål. Om Salming brukar man säga att han är elak. Var han elak? Ja, men han kunde vara snäll ibland. Men det är klart. Hade man gjort någonting när man var yngre, så då åkte man ju på den höger. Det var ju helt klart. Och man ser ju att det är klipp i skottet också. Ja, det var det. Han sköt ju högt mycket också. Det vet ju målvakten om också. Men nej, men han kan vara ju snäll också. Nu är han mycket snällare tycker jag. Men, nej, men Sigge, han var, det var ju så jag härdades egentligen. Det var han som lärde upp mig också. Jag har ju följt hans spår hela vägen till Brynäs. Så det är han som har härdat mig, så jag har blivit den jag blivit. Så kredit till Sigge. Och Stigge, det äntligen kom det. Alltså på tal om det här så är det verkligen så. Du säger det här, det får stå för dig. Lite sådär hårt tillbaka. För att du hade ju en annan roll. Börje hade fler utvisningsminuter än vad du hade i de första åren där. Ja, det kanske förresten. Jag har inte kollat statistiken ordentligt. Ni får ta det för mitt ord. Så är det faktiskt. Ja. Du var bara trea till och med. Till och med Lars-Göran Nilsson som vi ska prata lite om sen var värre. Han snackade till sig om. Ja, exakt. Det var väl flera som gjorde det i och för sig. Hörrni, i en omröstning som gjordes så frågade man för några år sedan en av kvällstidningarna: vilka är de hårdaste hockeyspelarna som någonsin spelat för Sverige? Och då var det topp 3, Börje Salming, och på tredje plats Stig Salming. Två bröder på topp 3 genom tiderna. Bara det är värt en applåd, eller hur?
Det är Uffe Samuelsson som ska säga som kilade sig in däremellan. Men det här, det är ganska hårt. Och jag tänker så bara, vad fick ni till frukost egentligen där uppe? Någonting måste det ha varit som ni käkade för att hamna på den listan. Ja, det var ingen frukost alls. Så. Ja, det tar tillbaka. Det var en kött direkt. Jag får inte säga så. Annars blir mamma ledsen där uppe. Nej, det är klart vi fick bra frukost. Och mamma tog ju hand om oss hur bra som helst också. Så man ska ge henne kredit för det. Vi tar ett klipp till. På tal om att se blod och se hårt, tufft spel. Det är skönt för han på läktaren, han och vem det nu är, att få bara gapa och skrika till när han liksom känner att han behöver. Sen kanske han är ganska nöjd med när han kommer hem sen. Tror du att det är många i publiken som vill se slagsmål som i kanadensisk ishockey till exempel? Ja, människan vill ju se blod, det är väl ingen tvekan om det, men innerst inne tror jag nog mer att de vill se ishockeyn. Världsrekorden när Salming slogs, ja. När Lennart Jansson var med, det var ju skitkul det. Då åkte han ut och sopade inte, jag kommer inte ihåg vem det var han sopade ner. Ja, det var ett jävla liv där, Finnlundsnen. Och så skulle man gå ut där, vägen ut. Det var ju Lill Jansson. Och så var det någon idiot som sprang efter och började sparka på dörren och skulle in och spöa Salming. Och vakterna höll på bort med. Då gick Jansson dit, lugn sa han. Släpp in han, inte det är något problem. Bara drog han. Det var fint att släppa in honom till Salming då kanske. Ja. Nej, det var Börje. Stigga hade fått matcha långt tidigare. Ja. Sköna bilder det här. Vad känner ni när ni ser det här? Ja, men det var ju lite rätt som man sa, men det var härliga tider och det var ju så lite grann att vi var ju lite halvgalen och jag och Sigge spelade ju tillsammans också, så vi hade ju mycket hur vi skulle ta de här sommaren kanske, vi sa så den där, men den ska vi ta. Det vet jag ibland, sa Sigge åt, styr upp honom på min sida nu då, och sen tar vi körjärlan. Och det gjorde vi faktiskt, på de som vi inte gillade. Ja, hårda puckar. Jag ska bara säga, det är ju så här också att ni har ju på grund av detta också ändrat på bilden som man åtminstone hade i Nordamerika på svenskar. Både genom ditt spel där och om jag säger Phil Esposito 77, så vad säger du då? Ja, en trevlig kille. Han blev tillfogad det mesta, så att jag menar, först och främst så jag behövde aldrig röra han. Jag bara tittade på han och hytta och så backade han och så åkte jag fram en bit. Och ruska på huvudet och så åkte han därifrån. Ja. Mer behövdes inte. Det är ganska enkelt. Hörrni, vi ska prata lite några ord om en annan huvudperson ikväll. Nämligen Lars-Göran Nilsson som kommer bli invald i Hockey Hall of Fame. Vad har du för minne med Lars-Göran, Börje? Ja, alldeles så snabb tycker jag. Nej, han var ju grymt snabb alltså. Och det är... Jag tyckte han, vi kallade ju det när vi spelade Brynäs, så var ju gula femman. Det var ju vi där, jag och Sigge och Virus och Lycken och han då. Men han var grym snabb och fantastisk hockeyspelare. Enda han var väl att han inte kunde få pucken ibland, men han hade ju så kort klubban när han spelade. Men han var fantastisk, det var roligt att få spela med han. Vad är dina tankar och känslor kring att han ska väljas in i ett sånt sällskap ikväll? Ja, först och främst så har han ju bevisat att han genom åren har varit en av Sveriges bästa hockeyspelare. Jag menar, den skridskoåkare som Lars-Göran var, den har vi nog inte sett sedan dess. Sen så skulle jag väl vilja säga att det finns ju saker som inte kanske var så där jätteroligt. Men en grej som jag kommer ihåg från tiden då när vi spelade ihop den här formationen, så var det ju att Lars-Göran hade en jävla förmåga liksom att klaga på att vi inte vill spela puckarna på rätt sätt till honom, så att man var tvungen att sätta pucken på bladet. Och då visade sig efter ett tag då när vi började analysera, vad är det för fel? Eftersom Nilsson har klagat hela tiden att det var så viktigt att sätta pucken på bladet. Och då visade sig när vi kom in i omklädningsrummet, så satt han i den här änden av omklädningsrummet och så hade vi klockan där. Och sen så ställde vi om klockan och så frågade vi Lars-Göran,
Mycket klockan nu då, Lars-Göran? Ja, 16:30. Ja, men nu är det faktiskt 17:30. Alltså han hade så taskig syn va, så att han, efter den där säsongen fick han sätta in linser i alla fall. Så att det vart mycket bättre säsongen efter. Ja, det är skönt. Hörrni, en sista fråga. Killarna har börjat köra ut på isen där. De ska få värma och det ska ni få se också. Men vad hade det blivit av, tror ni? Om ni inte hade åkt ner till Gävle och inte hade börjat med Brynäs. Vad hade ni gjort då? Ja, jag är utbildad svetsare och jag hade säkert jobbat i gruvan, det är helt klart. Inget annat. Eller hockeyspelare kanske man har blivit på den nivån där uppe, men jag är väldigt glad att jag kom ner till Brynäs. Ja, det är väl så att vi kan väl dra oss till minnes den tiden vi gick i yrkesskola i Kiruna, så var ju hela tiden resonemanget hemma med mamma att absolut inte gruvan, för det förolyckades på vår pappa. Men jag hamnade där under hela tiden direkt efter skolan tills jag hamnade här. Så att antagligen hade väl jag också varit i gruvan som precis som Börje ända fram till pension. Så att tack Brynäs. Och nu kommer du dessutom för alltid att du kommer aldrig lämna Gavlerinken, för att du hänger ju i taket dessutom. Bara det är värt en applåd. Vi ska säga stort tack för att ni kom hit. Ni ska försöka att ta er ner. Jag antar att det är många som väntar med autografblock och får ta tag i er. Hur går det ikväll i matchen? Ja, men det är klart vi ska vinna nu. Nu får det räcka. Det är tre förluster, är det inte så? Ja, det är vi vinner. Ja, jag hoppas verkligen att vi laget repar mod nu och visar lite mer courage än sist. För det behövs mot det här laget. Så att, men förhoppningsvis 4-2 till Brynäs. Vi kör på det. Tack så jättemycket Stig. Tack så mycket Börje.